Nu är kaninen avlivad och vi ska flå och ta ur den. Det finns många olika varianter av att flå ett djur. Det här är ett sätt som du kan prova och börja med, och sen kommer du att hitta dina egna knep som passar dig. Jag brukar börja med att ta av tassarna. Man kan använda yxa eller sekatör till det här momentet, men jag föredrar att lägga ett snitt i skinnet runt leden, och själva leden knäcks lätt för hand. Yxa eller sekatör lämnar ofta vassa benändar som sticker hål på påsen sen när kaninen ska läggas i frysen. När tassen är avtagen i leden är änden rundad och påsarna får vara hela. När du får med allt skinn i snittet så går tassen lätt av när du sedan knäcker leden. När tassarna är borta ska hasen flås för att få fram klykan där slaktkroken ska fästas. Eftersom jag öppnar skinnet på insidan av bakbenet börjar jag med det benet som ligger underst. Då har jag insidan av benet uppåt och kan snitta utan att vrida benet. Man kan köra slaktkroken rakt igenom skinnet och lämna skinn och päls över hasen. Jag föredrar att lägga lite omsorg på att rensa bort skinnet först. Det blir mer hygieniskt, speciellt om djuret gått ute och pälsen är smutsig. Skinnet sitter ganska tajt över hasen, så ta tid på dig att skära loss skinnet. Skär du av hälsenan så har du ingenting att hänga kroken i sen. Nu är hasen och hälsenan frilagd och slaktkroken förs igenom hinnan. Nu kan du antingen vända på kaninen och göra samma procedur på det andra bakbenet när kaninen ligger ner. Eller så hänger du upp kaninen i bakbenet med kroken och frilägger den andra hasen medan kaninen hänger. När kaninen väl hänger i båda bakbenen nyper du ett stadigt tag i skinnet långt ner på buken. Dra ut det ordentligt så att du inte riskerar att sticka hål på magen. I snittet använder jag mig sedan av buköppnaren för att öppna skinnet upp mot hasen. Sen använder jag kniv för att lossa hinnorna uppe vid hasen. Resten av skinnet kan man ofta dra bort. Hankaniner och äldre kaniner har oftast segare hinnor. Men ju mer du kan dra och slippa använda kniven, desto mindre riskerar du att du skär sönder köttet.
När du väl använder kniven, se då till att du drar ut skinnet ordentligt ifrån köttet så att köttet och skinnet separeras och du inte riskerar att skära i köttet utan du verkligen skär i hinnan. Ta ett stadigt tag om tofsen som är kvar kring könet och analöppningen och skär av. När jag sen tar kniven underifrån svansen och skär av den så är all päls borta ifrån grenen på kaninen. Resten av skinnet kan du dra av. Hjälp till med kniven om du känner att det kärvar. När du kommer ner till bröstet och frambenen så brukar du få hjälpa till lite grann med kniven. Titta var hinnorna sitter och skär där det sitter fast. Annars är det lätt att du drar av köttet ifrån bröstet. Om du inte ska spara skinnet så kan du göra små hål i skinnet där du sticker in fingrarna som hjälp att dra. Skinnet är ganska glatt på insidan. Kom ihåg att dra i skinnet när du använder kniven så att du separerar skinnet och köttet och skär i hinnan. Om det blir något skinn kvar på benen så brukar jag putsa bort det. När huvudet ska av så brukar jag dra ner skinnet så att den översta nackkotan friläggs. Så skär jag först av nackmusklerna och sen resten av huvudet. Nu ska kaninen tas ur och här visar jag två stycken kaniner efter varandra. På den här kaninen lossar jag ändtarmen lite grann innan jag tar upp buken. På en lite segare kanin kan det vara lättare att dra ur ändtarmen om den är lossad lite innan. Men det finns också risk att du sticker hål på ändtarmen när du använder kniv. Använd buköppnaren för att öppna bukhinnan. Skär ända ner till bröstbenet. Sen kan du hålla emot tarmpaketet lite grann så att det inte bara rasar ut. Ta ett stadigt tag om urinblåsan och ändtarmen så högt upp som du kommer. Och sen petar du på ändtarmen samtidigt som du drar med den handen som du håller ändtarmen och urinblåsan i.
Och här ser du att den sista biten av ändtarmen är med ut. Då fortsätter du att ta ut resten av inälvorna för hand. Här kommer en njure. Och den andra njuren. Och du drar bara bort det. Det sitter fast längs ryggen, men du kan dra bort det för hand. Gör du det för hand så slipper du risken att du skär sönder någonting. Ta hål på hinnan upp till hjärtat och lungorna. Sen tar du tag om hela paketet med hjärta och lungor och så drar du rakt upp. Det kommer att sitta lite fast i strupen, men har du bara ett stadigt tag så får du med den också. Och sen är uttagningen av kaninen färdig. Nu är den ren inuti. Här tar jag ur en kanin till. Lyft ut lite grann innan du lägger snittet så att du inte riskerar att sticka hål på några tarmar innan du sätter in buköppnaren. Och samma här, håll emot lite grann så att inte allting ramlar ut på en gång. Ta tag om urinblåsan och tarmen. Här har jag inte lossat tarmen innan, det går bra att peta ner den ändå. Och där kom hela tarmen med. Kaninkött, speciellt ifrån unga kaniner, är ett väldigt mört kött. Det behöver inte häng eller vakuummöras. Däremot så finns det delar av slaktprocessen som kan göra att köttet blir sekt. Alla djur man slaktar ska vara mätta, otörstiga och utvilade när man slaktar. När kaninen väl är avlivad är det viktigt att den inte svalnar för snabbt. Svalnar den för snabbt så kommer det att bli köldsammandragningar i musklerna och köttet kommer att bli sekt. Även om du mal det till köttfärs så kommer du uppleva det som sekt. Se därför till att du inte låter köttet vistas i rum som är lägre än 14 grader innan likstelheten har släppt. Efter att likstelheten har släppt så kan du både kyla och frysa köttet utan köldsammandragningar. Tack för att ni har tittat idag. Glöm inte att följa oss på Facebook och Instagram. Glöm inte att gilla och dela.